Save me. Senare till en Max testar. Idag tänkte jag testa, eller vad fan. Har ni inte läst här uppe, där eller där, på vad videon heter överhuvudtaget? Max testar Ramlösa. Men jag har två av de nya. Den första är mango. Och sen den här. Den står Roseberg. Någonting med rosor. Börja med det. Mango. Den luktar mango, men skitfestigt. Det är bara eftersmaken fortfarande. Men vi tar rosaberry eller vad fan. Jag har inte ens luktat på den. Och nu kände jag att den luktar rosor. Ja, fy fan. Det är samma sak. Efter den här smakar det blomma. Så om ni gillar blomma, gå in på Ramlösa. Jag kan göra en grej för ordet. Om jag får 20 stycken som kollar på den här, för jag brukar inte, när jag säger att jag ska få likes, när jag får över 20 visningar, så gör jag en spelvideo. Till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. And